fin besök. Ja, absolut. Mäktigt att stå bakom den här. Vad gör du här? Ja, jag börjar med de här dokumentärerna, eller dokumentärerna, men vi ska göra lite små filmer runt klubben. Så jag var här, nu följer jag Risto, takläggaren, Sari, han är kul. Nu är han bakom södra någonstans med Gabbe. Men ja, det blir mycket skratt med honom, så det blir gött. Jag tänker att jag ska träffa lite olika personer runt klubben och ta pulsen här inför premiären. Får vi se var det landar. Ja. Har inte för höga förväntningar, men det blir kul. Mm. Hur går det i livet annars då? Det går bra, kom jag från Åre igår, överlevde, 2 dagars åk. Jag har åkt på 15 år, så det gick bra. Men du kan åka, du åkte mycket när du var yngre. Ja, jag åkte en del snowboard, men ja, på lagom nivå. Men det var sjukt fint att komma upp till fjällen. Men den här mannen ska ju, det är sjukt. Han åker alltså till Leksand imorgon för att se Tegera, men han åker inte till Falkenberg. Skojar du? Ja, det är fel. Jag skojar inte. Katastrof. Det finns 2 lag i mitt hjärta. Det är Leksand i hockey och det är Ösgård i fotboll. Du börjar närma sig seriepremiär. Ja. Bubblar det i kroppen? Ja, väntansfullt. Det ska bli jävligt kul att dra igång det här nu på riktigt. Ja. Din första allsvenska säsong? Ja. Kan du beskriva lite hur det känns? Alltså, det är en obeskrivlig känsla. Det är en dröm som går i uppfyllelse. Det här är det jag kämpat för hela livet. Komma till toppnivån i Sverige. Ja. Sen har jag ju såklart det egna mål att komma vidare. Men det är ett delmål. Ja. Nu kan man ha bockat av en del på listan. Nu är det bara att köra. Jag tränar ju inte i onsdags och i tisdags spelar jag U21-match, men övrigt så har det varit riktigt bra. Ja, bra fart. Två mål. Såg riktigt bra. Det börjar ta sig nu när premiären närmar sig. Perfekt läge ju. Ja, exakt. Det är nu målen ska komma. Precis. Ja. Vad tror du om dina spelchanser? Ja, vi får se. Hoppas på det bästa, men man ska inte ta något vivet. Vi får se. Det är alltid roligt med premiär. Allsvenskan känns starkare än på många år, tycker jag. Eller det är i alla fall varje år blir bättre och bättre. Så det är ett jävla drag kring Allsvenskan i stort. Och det är ju såklart väldigt kul. Jag körde ju full träning idag. Så att det var ju jätteskönt att kunna känna en slag. Sen är det fortfarande lite stelt sådär, men det känns bra. Jättebra. Ja. Så att det är skönt att vara igång igen. Men premiären, behöver vi vara oroliga eller? Nej, Peter säger att det ska vara helt lugnt, så att, och jag känner att det är framsteg varje dag, så att, det ska vara lugnt. Ja. Hur är känslan annars här? Känner man att det är dags för premiär nu eller? Det gör man ju. Man har ju gått och väntat på ett bra tag nu, så att, det är klart att man känner att det är nära. Nu vill man egentligen att det ska bli söndag så man kan gå ut och köra. Så att, helt klart är det att man känner att det är nära och det ska bli kul. Mm. Tror du att vi är vi redo då? Nej, men som Norris sa så kommer vi alltid börja bygga vidare på det vi har, men vi står oss bra med förra året, tycker jag. Så att vi ska bara förvandla det till någonting på planen också, så kommer det bli jättebra. Nu ser skadeläget betydligt bättre ut och då får vi bättre konkurrenssituation och bra go på träningarna, så att det kommer göra oss gott också. Så att nu tycker jag att som sagt det känns att premiären är nära. Vi hade en liten genomgång här innan träningen idag, så vi vet väl ungefär hur de spelar och så här, så från förut har jag inte vetat det på västkusten ungefär, men det är så mycket mer än det visste jag inte med det där. Nej, nu tycker jag vi vet tillräckligt i alla fall. Vad är det som kommer bli viktigt för oss då? Att göra flera mål emot sådana, skulle jag säga. Det är ganska grundgrej. Nej, men det är såklart det. Jag tror att det är ganska lätt att hitta motivation när det är premiärmatch i Allsvenskan. Jag tror att alla är jätteförväntansfulla och hoppas vi kan spela en bra match. Jag tror att vi är färdiga för alltså vi är beredda att spela och det där. Mm. Ja, jag tänker inte gå in på allt för detaljerat för vad som är viktigt och vad som nej, inte. Om du har någon spion här. Ja, lite, vi håller det ännu hemligt, men nej, det blir jättekul. Jag tror att, eller i alla fall jag väntar jättemycket och lite ännu mer självförtroende från de tidigare landskamperna som vi nu har fått, så hoppas jag att för det första att jag får spela, men att för det andra att alla känner likadant. Mm. Men Falkenberg på söndag, ni som inte har bokat, åk. Det finns platser kvar. Ja. Ja, vet du hur många bussar som åker? 2 rullar från Kubanerna, sen Svartvita Stockholm åker idag, tror jag. Sen är det lite bilar och så. Så det blir bra. Det verkar bli bra uppkörning. Ja, det blir det. Sen blir det ju helt galet till Eskilstuna i tredje omgången. Ja. Så det blir kul.
Ja, det har varit lanserat en ganska stor kampanj kring ja, den va? Ja, men precis. Jag vet inte om kampanj, men i och med att det är 10 mil och fredagsmatch. Ja. Så vi är lite, eller kallar det för gubbgäng. Gamla fina Örebro, vi fyller en dubbeldäckare, så är det gött. Magiskt. Mm. Vi är faktiskt ganska många på kontoret som också kommer åka på den och göra en liten grej av det. Så den matchen kan nog bli bra. Het, tror jag. Se till att boka, kör det ståplats? Nej. Jag tror inte det. Se till att boka sittplats nära då, så att det blir samlat. Ja, snacket börjar gå nu i supporterleden och det verkar bli ganska många som åker till Falkenberg. Vad betyder det för er att de är på plats? Nej, men jättemycket. Vi hade ju, under mina 2 år så har det varit fantastiskt stöd på alla bortamatcher. Även fast det är borta i Kalmar eller om det är i Norrköping liksom. Ja. Så, nej, men de hjälper oss fram till bra resultat med den sista procenten som man får gratis genom att man får stöttning helt enkelt. De lyfter oss i alla sönder såklart, men att man åker så långt och vill delta är ju jätteviktigt för oss såklart. Vi behöver alla med oss i år om vi ska göra så bra som vi vill, så att de får gärna bli fler och fler ju längre säsongen går, men det ska bli jättekul att spela för dem på söndag. Mm. Brukar din familj åka med på bortamatcher? Nej, inte bortamatcher. Pappa brukar åka till Stockholm någon gång på de matcherna. Men någon gång på sommaren i Göteborg har de varit ner också. Men inte bortamatcherna så. De har ju jobb och sådär. Så att hemma matcherna ser de alla. Hela familjen och till och med farmor och farfar, 89 och 90 år gamla. Så att hemma ser de allt. Ja, det är kul. Det är jätteroligt. Men borta blir lite för mycket. Mm. Men då får de helt enkelt vänta till hemmapremiären mot Djurgården. Exakt. 8:e kör vi. Då blir, hoppas vi på full sätt. Nu ligger jag och egentligen återhämtar mig från landslagsmatcher och resor. Det har blivit lite för lite sömn och tuffa långa resor från Jerevan till Örebro. Så vi tar det lite lugnare idag. Jag var ändå ute på planen och deltog i största delen av träningen. Så det är ingen fara, utan det är mest bara lite återhämtning. Ja. 90 minuter mot Italien blev det va? Mm, 89. 89? Blev du utbytt i 89? Ja. Okej, dålig koll på mig där. Och i den andra matchen, var det 90. Armenien? Ja, Armenien. Ja. Vad säger du om de matcherna? Nej, det var grymt, grymt att spela. Vi vann mot Armenien som är svår bortamatch. Jerevan, det var en jätteviktig vinst om vi vill vara med och kämpa med en plats i EM, så det där. Och sen spelade vi ju borta mot Italien, förlorade 2-0, men det var en otroligt grym match att spela ändå. Att det var en av de största matcherna jag spelade i min karriär, tror jag. Det var bra tryck och häftig publik och jättebra motståndare, så det var kul. Hur är publiken? Har ni stort bortafölje? Ja, helt okej faktiskt. Det är alltid en sektion som fylls med finnar när vi spelar borta matcher oavsett. Nu spelar vi Jerevan som är kanske det längsta, i alla fall nu när vi kvalat till EM, så är det väl den längsta borta matchen som går att få ungefär. Så det var imponerande. Jag tycker det är jättebra och det vi har alltid bra stöd tycker jag. Så det är kul. Sen har det gått ganska bra nu under senaste året i landslaget, för landslaget. Så det ökar ju också intresse och antalet supporter. Så det var jättepositivt, vad heter det, landslagsläger nu. Så. Men då har du hittat formen nu till premiären då? Ja, men jag tycker jag har varit bra form hela vintern egentligen. Det är ett resultat, bra arbete, och så har jag fått vara frisk också. Så det har varit viktigt nu. Känns bra i kroppen och det där. Ja, jag kan inte klaga på någonting. Det känns bra. Kan någon fel på det här, men har jag hört att du ska bli pappa? Det stämmer. Stämmer det? Ja. När är det dags? Det är dags om 20 april, så det är några veckor, 3 veckor kanske. Så okay. det närmar sig. Skönt att vara hemma också, att jag fick, eller får vara i Sverige i alla fall nu när det händer. När det är dags. Så det känns bra för mig och för min flickvän också. Så det närmar sig lite. Jag ska inte säga nervöst, men det är förväntansfullt för det också. Nej. Jag jobbar bara med spelarna. Jimmy, åker bistron med till Falkenberg? Bistron är med. Vad bjuds du på då? Det är ju resa ner, det är resa där, det är stanna där, det är hotell och det är resa hem. Så det är många olika bistrovarianter. Kommer det på bra? Är det du som roddar allt sånt där? Allt det praktiska? Ja, jag gillar ju att delegera. Så ju mer jag kan delegera, desto bättre. Så vem är det som bokar allt och ser till så allt är med? Nej, jag fixar det. Det är du som löser det? Ja.